Tredje säsongen av Narcos har precis haft premiär här i Sverige. Den här serien handlar ju om en colombiansk kokainkung. Och den har hyllats både av kritiker och tittare. Och har faktiskt nu etablerat en av våra egna, Mattias Varela, som en av de riktigt, riktigt stora internationella skådespelarstjärnorna. Mattias Varela skulle ha varit här idag. Men han var tvungen att kasta sig över till USA idag för att göra amerikanska tv-shower och PR för Narcos och för att träffa filmfolk som vill jobba med honom. Men istället då så kom han förbi igår så vi kunde spela in det samtalet som vi hade planerat till idag om de stora framgångarna. Mattias Varela, så glad att du tog dig tid att komma hit. Tack för att du fick komma. Välkommen. Hör du, innan vi pratar om detta med Narcos och din roll där, så tänkte jag att vi börjar med att titta på ett klipp. Okej. Okay. Mm, varsågod. Ska titta här då. Cocaine cartels are about succession. The day Pablo went down, the Cali cartel became public enemy number one. Their operations had grown into the biggest cocaine cartel in history. It was fucking Cocaine Incorporated. And they ran it like a Fortune 500 company. Vad känner du själv när du ser de här bilderna? Det känns fortfarande lite surrealistiskt, fast det inte var så länge sedan. Uh-huh. Att man har varit där och att man var där så länge. Jag var ju där i 8 månader. Ja, nästan 9. Ja, nästan 9. Uh-huh. Ja, jag var hemma över julen med familjen i typ 4 veckor. Ja. Och sen så åkte jag tillbaka ytterligare 4 månader. Men, det, ja. Men alltså, du måste spola tillbaka till... Om vi börjar med Narcos. Hur stort är det att du faktiskt har en av huvudrollerna i den här succéserien? Hur stort är det? Alltså, du måste försöka ta ett steg liksom, i sidan av själv, dig själv typ. Och betrakta det som du har fått vara med om nu. Ja, men jag antar att det är ganska stort. Alltså, just som du säger så... Det är en av världens största tv-produktioner. Mm. Alltså för att, utifrån att den har så otroligt mycket tittare i princip över hela världen. I och med att det ligger på Netflix så har man internet så har man ju tillgänglighet till det. Mm. Och jag vet inte exakt hur mycket tittare det är, men jag vet att det är liksom 10-tals miljoner, kanske mer än så. Alltså kanske 100, jag vet inte. Men det är väldigt mycket folk spritt på liksom, ja, över hela världen. Så det är en stor produktion. Är det, liksom. Är det det största du har varit med om? Ja, absolut. Alltså, definitivt. Sen såklart att jag har varit med i 2 ganska stora filmer, men i väldigt små roller egentligen. Eller mycket mindre roller. Så att, som skådespelare är det här det största, för det är den största rollen jag har gjort överhuvudtaget. Alltså, jag har aldrig gjort så här många scener tidigare. Även om jag skulle räkna ihop de 3 Snabba Cash-filmerna och Arne Dahl så får jag fortfarande inte ihop lika många scener som jag har gjort under de här 8 månaderna i Colombia. Så att utifrån det perspektivet så är det största jag har gjort, helt klart. Hur var de här 8 månaderna i Colombia? Ja, alltså hur var de? Det var ju jättemycket saker som skilde sig åt ifrån vad man är van vid. Alltså dels för att man befinner sig i ett land där... det inte finns en lika fungerande infrastruktur som man är van vid. Mm. Vi filmade allting utomhus, det vill säga det finns egentligen ingen studio. Det lilla som görs i studion, det är kring ambassaden för de som har sett serien. Och där har inte jag några scener. Mm. Så det betyder att varje dag var en ny dag. Varje dag var en ny gata med nya förutsättningar. Man är exponerad till väder och vind. Alltså vanliga, dödliga så att säga. Privatpersoner går ju på gatan och ska till sina jobb och tar sina bilar och lever sina liv. Och mitt i all den här smeten då, som är Bogotá, en 14 miljoner stad med rika områden och mindre rika områden. Och mitt i allt det här så ska vi göra en serie. Så att det blir ju ett intrång i folks vardag när man står där. Men sen tänker jag också säkerhetsmässigt så är Colombia inte känt som ett av de mest säkra länderna. Nej. Hur påverkade det er i inspelningen? Alltså det påverkade oss mindre än vad jag hade förväntat mig, måste jag säga. Jag vill också lägga till att Colombia är ett land i framfart. De har en liksom blomstrande ekonomi och en stigande index. Så att det är ett land som är på väg åt rätt håll. Mm. Det är inte det landet som vi gestaltar. Vi berättar historien om Colombia
sent 80-tal, tidigt 90-tal. Idag har de gått igenom en metamorfos och de är på väg åt rätt håll, det vill jag tillägga. Mm. Med det sagt så är det ganska långt från vår trygghetsbubbla som vi lever här i Skandinavien. Mm. Det fanns dagar då militären eskorterade oss till och från arbetsplatsen eller skar av vissa områden. Vi hade ofta tungt beväpnade vakter under inspelning för att se till att liksom säkerställa en form av ordning och en trygg arbetsplats för oss. Så det är klart att det är man ju inte riktigt van vid. Liksom. Det och sen också det faktum att du lämnade din familj hemma och hur det har påverkat dig. Men innan vi går vidare i samtalet så vill jag ändå att vi kollar på en scen där du syns ganska mycket. Okej. Okay. Mm. Ska jag kolla där då? Ja. Remind me again. Kansas City? Leavenworth. What the fuck for? My father was in the army. There was a base there. Oh. And sent him to train. I was like 7 years old. Oh. What? It's America. That's for sure. So am I meeting the brothers at the hotel? Yes. Serious stones on these guys. Retiring. Like they run Lehman Brothers. It's a good break for you, though. You'll get immunity when the surrender goes through. I don't sell cocaine. I don't shoot anyone. Jorge. Man blir aldrig van vid att se sig själv. Blir du inte det? Nej. Vad tänker du och vad känner du när du ser Jorge, fast det är du? Jag vet inte. Alltså, det är ju massa känslor. Det är kul att se. Kul att se just den där scenen, för jag tycker att Mr. Newman, då, som han heter, var en väldigt härlig person och jag växte upp med honom. Han var med i Jurassic Park och jag var 13 tror jag eller 12 när den kom. Så det var lite speciellt att jobba med honom. Mm. Eftersom han hade sett filmer med han och han är med i Seinfeld och allt möjligt. Mm. Sen blir man ju lite medveten om hur man ser ut. Man tänker, tänk om man kunde vara lite snyggare. Men det är liksom, jag tror att det är ganska vanligt. Det är en blandning kanske. Ja, alltså det är också väldigt roligt att se, liksom. Det är klart. Det är blandat. Men du, fanns det fler sådana ögonblick under inspelningen där du bara så här, tyckte att det var ganska overkligt ändå att du möter de skådespelare du möter eller regissör eller vad det nu kan tänkas vara? Ja, absolut. Och jag tror framförallt det som grep tag i mig ofta var liksom magnituden av produktionen. Mm. Man sa, vänta nu här, nu står vi här och skurit av ett helt kvarter. Och så kameran registrerar ju det som vi vill att publiken ska få ta del av. Mm. Men utanför den liksom, vad ska man säga, avskurna zonen så finns det ju en verklighet. Mm. Så jag ser ju den här 14 miljoner staden bullra liksom kring oss. Och vi har liksom bara skapat ett epicenter där vi leker film. Mm. Mitt i en stad, liksom, med som sagt jättemycket folk. Och det kan gripa tag i en ibland och bara, vad fan är det som händer? Alltså, är det här liksom, är det här okej? Okay? Kan vi göra det här? Jag älskar att du ändå har kvar det där perspektivet som är lite mer den vanliga människans perspektiv. Kanske snarare än den stora Hollywoodstjärnans perspektiv. Ja, men alltså, ja, det vet jag inte hur jag ska liksom bemöta. Jag menar, jag är ju en vanlig människa. Alltså, alla människor är ju vanliga människor. Sen så har jag ett ovanligt yrke. Men det är ju mitt yrke. Alltså, när jag går hem så går jag hem från jobbet. Då är jag en vanlig dödlig som alla andra. Det är ju liksom inte så stor skillnad, är det ju inte. Det är kanske fast det finns ju en del, men lite i det du säger nu, att man kan stänga av hela gator och när vi dundrar in i vårt filmteam då står alla på rad och du vet, det finns ju någonting i det som i vissa fall verkar ha påverkat stora Hollywoodstjärnor på så sätt att de tappar lite kontakten med verkligheten. Mm. Jo, men och tror liksom att när jag går in i ett rum då ska alla stå längs, då ska havet dela sig. Som Moses. Ja. Ja. Jo, men alltså, det är klart att det du säger stämmer, va? Men jag tror också att det finns en miljon olika förutsättningar. Lika många förutsättningar som det finns skådespelare och musiker och artister och allt vad det är. Men jag tror också att det kan ha att göra med när det händer det i livet. Jag menar, jag var 29 år när jag fick mitt genombrott, eller vad man ska kalla det, när jag gjorde Snabba Cash. Jag var ju redan vuxen. Mm. Jag skulle fylla 30. Så jag hade ju levt ett liv innan dess. Så jag var relativt liksom, vad ska man säga? Färdig? Ja, kanske inte färdig. Jag var ganska omogen i och för sig i min ungdom. Men jag var ändå relativt samlad när jag liksom mötte liksom publiken eller liksom eventuellt ett intresse för det man är som sträcker sig utanför det man gör på jobbet. Mm. Jag hade liksom hunnit med vissa bitar och nu när jag liksom, så att säga, kliver in på den internationella marknaden så gör jag ju det som småbarnsfar och liksom
Man har andra intressen liksom. Men du, småbarnsfar är du. Och du har också din sambo här i Sverige. Och de var ju här under hela tiden som du var borta. Ja. Hur hanterade ni det? Alltså det var ju jättejobbigt stundtals. Det är klart att det var ju en avvägning. Jag menar, skulle de följa med till Colombia? Vi filmade inte bara i Bogotá utan även El Valle del Cauca, Cali, liksom andra områden kring El Valle del Cauca. Och det är ett ganska komplicerat område där infrastrukturen och trygghetsnivån är lägre än i Bogotá. Mm. Och jag jobbar ju långa dagar och sen när jag kommer hem till liksom, mitt hotellrum, då ska jag ju läsa på då de scenerna som kommer dagen efter. Mm. Så det blir inte så jättemycket liksom familjetid eller mystid att snacka om. Så då skulle det vara då att Daniela och min son skulle liksom vänta på mig hela dagarna och så kommer jag hem och säger hej hej och sen ska jag sätta mig i ett hörn och läsa för att sen försöka sova 4-5 timmar för att sen gå upp och vara borta hela dagen igen. Mm. Och då gjorde vi avvägningen att båda två då att det kanske är bättre om ni bara lever på ert liv och så får jag komma hem när jag är klar. Men det måste ha varit svårt. Jag tänker, du måste ju ha längtat. Ja, det är klart. Men liksom, det är det priset som jag får betala. Ingenting är gratis här i livet. Jag menar, jag lever ett väldigt privilegierat liv och det är jag alltid medveten om. Och det här är ett pris som jag får betala för att göra det jag gör. Och som tur är så finns det ju liksom Skype och allt det här. Va? Och det är klart att det inte är samma sak att prata med någon över en mobiltelefon som det är att krama någon eller att liksom ligga bredvid sin son eller pussa sin flickvän eller fru eller vad det nu är, godnatt, det är något annat va. Men vi lever i en modern tid och det gör ju ändå att avståndet, även om det är långt, det känns inte fullt lika långt när man ändå kan titta på varandra. Det gör det lite lättare. Det gör det faktiskt, lite lättare än vad det var på 80-talet. Ja, eller precis, liksom. Jag menar, jag kan inte föreställa mig hur tufft det måste varit bara för 15 år sedan. Ja. Men du, nu är det så att vi träffas ju idag lördag för ett samtal som vi skulle haft imorgon, det, söndag, ja. Som är idag, imorgon. Idag är söndag, precis. Ja. Och det beror ju på att du helt enkelt var tvungen att kasta dig på ett flyg och åka över till USA. Ja. Vad är det du ska göra där? Ja, men jag ska ju göra det här igen, fast där då. Men liksom, göra intervjuer och fortsätta göra press alltså för Narcos. Men sen också göra andra saker som gå på möten inför kommande jobb. För nu är jag ju arbetslös, som det, eller mellanjobb, eller hur man nu väljer att se det. Men har intresset för dig ökat på ett sätt som du har märkt? Ja, alltså man behöver inte hetsa upp sig för mycket, men det är klart att jag har märkt en skillnad, absolut. Alltså jag hade turen att få ganska bra recensioner, som jag har förstått det. Mm. Liksom lite här och var, och det har de lagt märke till. Sen vad det leder, det återstår att se, men jag hoppas att det inte är mitt sista jobb i alla fall. Det är liksom... Jag hoppas också att det inte är ditt sista jobb. Du gör vansinnigt bra ifrån dig i serien Narcos. Tack, vad fin du. Så lycka till i USA. Det ska bli superspännande att höra om dina kommande projekt. Och tack för att du tog dig tid att komma hit. Mm, tack så mycket för att du fick komma. Vi avrundar med ett sista klipp från serien. Okej. Okay. Tienes que estar usando un equipo muy especial. Está registrando algo con esta luz de mierda. ¿Y quién soy vos? Estoy a cargo de la seguridad de los hermanos Rodríguez. ¿Ves ese hombre de ahí? Se llama Navegante. Adivina lo que hace. O te vienes conmigo, o te vas con él. ¿Entendés? Sígueme. Mattias Varela alltså i serien Narcos har fått jättefina recensioner, både han och hela serien. Och han är ganska ödmjuk. Det är ju 100-tals miljoner människor runt om i världen som ser den här serien. Och han har ju filmat, jag tror att det är 17 olika länder de senaste 4 åren. Så nu har han dundrat vidare till USA, men han kom förbi igår istället, vilket vi är glada över.